hoppas nu alla kommer att säga rätt saker. När vi nu har ställt till med stort kalas för Sveriges matmänniskor så måste allt fungera. 20 intervjuer måste jag nog göra för att fånga alla aspekter. Hälsa, hygien, pris, kvalitet, miljö, ekonomi och export. Matproduktion är mångsidigt. Välkomstdrinken har redan serverats. Det ska bli roligt att höra Carl Jan. Oerhört charmerande och spännande. Och miljön, ett 1700-tals gästgiveri. Mycket pietetsfullt. Det här är Grythyttan. Ja, så nu är det bara att börja att vimla. Där har vi Kristina Möller från KFs provkök. Konsum är en av de tre stora matkedjorna i Sverige. Procordias informationsdirektör Rune Borg bjöd vi också in. Procordia statligt och störst på livsmedel i Sverige. Prips, Felix ni vet. Och bredvid honom Birgitta Ullmander, utbildningschef för den nya matakademin här i Grythyttan. Och köket då? Vad händer där? Det här är förrätten alltså? Ja just det, då har vi gjort en crème ninon som det heter. Alltså en soppa som är gjord på gröna ärtor som vi har lagt i blöt igår och låta dem lägga och svälta över natten. Och sen har vi kokat till en gröna ärtpuré-soppa idag. Det är ärtsoppa det här? Ja, kan man säga. Ärtsoppa på gröna ärtor och sen är passerad då. Mm. Och sen så kommer den monteras i matsalen då med lite lättvispad grädde. Monteras? Ja, man rör ner alltså lättvispad grädde och champagne framför gästen då i matsalen. Det här med framför gästen, är det varför det? Ja, det är en liten showgrej för att gästen ska trivas och känna sig lite uppskattad. Ja, det är mysigt att ha kanske någon står där ute och gör det där. Charlotte Reimersson, känd matjournalist. Och Sten Ebbersten, professor i ekologiskt lantbruk på Ultuna. Kristina Forslund, veterinär som har skrivit boken Min ko ska ha roligt tillsammans med Astrid Lindgren. Och bakom henne Ann-Marie Edlund, hemmafru som har mycket bestämda åsikter om mat. Eva Rabinovits, intensivdebattör på Lantbruksuniversitetet, tillsammans med Mats Denninger, statssekreterare på Jordbruksdepartementet. Och här har man alltså sysslat med att laga mat och servera mat då i 352 år snart, den 28 augusti. Och vi vet faktiskt ingen annan gödselgård där man har gjort det i kontinuitet så länge. För här i Grythyttan har det aldrig varit krig och här har det aldrig brunnit. Det finns säkert gödselgårdar som har äldre traditioner, men då har de brunnit upp. Det är inte samma byggnad faktiskt. Och det här rummet som vi samlas i nu, det är avdelningen för gemene sällskap. Tyckte det kunde vara lämpligt att börja. Och så ska vi gå över till den avdelningen som heter avdelningen för adliga ståndspersoner. För gödselbruket var från början i tre avdelningar. En för hedligt folk, en för gemene sällskap och en för adliga ståndspersoner. Enligt den gamla gästgiveristadgan från 1279 hade bönderna skyldighet att ta hand om resanden. Mot betalning förstås. Den förpliktelsen har fortsatt på Grythyttans gästgiveri här i norra Närke nära gränsen mot Värmland. Det viktigaste för gästgiveriet kanske ändå var att sköta om transporterna. Och därför hade gästgiveriet eget stall med 12 hästar. Det hade hållbönder. Och det fanns också reservbönder som man kunde ta in. Och vad som är en annan trevlig del med gästgiverits historia är att 1760-talet så diskuterar man i ständerna om inte kungen skulle kunna statuera ett gott exempel och bada brunn i Sverige. Var det nödvändigt att aristokratin skulle hålla på att åka utomlands och dra ut en massa valuta? Och så fick man uppdraget att undersöka det där och då visade sig det att Loka brunn hade Sveriges äldsta traditioner. Där hade den heliga Birgitta varit på sin tid. Och det fanns en mycket mysticism knuten till den här förkastningsbrickan som glider ner mot Sveafallen där vattnet strömmade ner en gång i tiden. Och då 1761 så statuerade Adolf Fredrik med sitt hov ett exempel att åka hit. Och därför har jag den här matsalen som vi ska inte ha middag då väldigt många roliga människor suttit. Här har Carl von Linné suttit och skrivit, bevisligen. Här har Bellman stämt sin luta. Monteringen av ärtsoppan crème ninon.
Den härstammar från glada kretsar i Paris. Torkade ärtor uppiggade med fransk champagne. Historia och tradition är också kvalitet. Men hur ska mat produceras för att ha bra kvalitet? Ja, rent generellt, så här enkelt, så vill jag ha den producerad så naturligt som möjligt. Samtidigt vet vi att ska vi vara helt naturliga, då ska vi flytta ut i skogen igen. Och det var inte många av oss vet. Men generellt sett på ett sånt naturligt och miljömässigt vänligt sätt som möjligt. Sen måste vi anpassa oss till vad vi är idag. När du sitter i ditt jobb så passerar grönsaker timme efter timme. Äter du grönsaker? Jag äter massor med grönsaker. Om jag säger så här, de säger att man ska inte äta så mycket frukt för att det besprutningar och såna grejer. Men jag vet inte, jag tycker att frukt ska man satsa på. Frukt och grönsaker, det är nyttigt helt enkelt. Och då tycker jag, då kan man äta det hur mycket man vill också. Du tröttnar inte på när du ser det dagarna ända? Nej, jag vet inte. Jag har inte alltid hållit på med det här, utan jag tror det spelar nog ingen roll vad man håller på med. Så det blir som ett jobb. Det är liksom, man behöver ju ha det i alla fall. Serveringspersonalen för kvällens festmåltid kommer från Grythyttans matakademi. Matakademin är numera en universitetsutbildning. Ja, människor ska lära sig att se sambanden mellan det man har på tallriken, priset och varifrån det kommer. För jag tror att om alla människor såg vad djuren då i mitt fall som jag är mest intresserad av och som jag känner mest för. Om de ser vad djuren får betala för att vi får en billig kotlett på tallriken, då skulle de precis som jag äta mindre kött men från ett djur som har haft en bättre tid på den här jorden. Det här köttet då, det är inte vilket kött som helst, utan du får leta lite för att hitta det. Ja precis, man får leta lite grann och det här köttet har jag då köpt från Stockholm som en slakterifirma där har. Och som sagt, här omkring har jag letat lite kötthandlare och det är väldigt svårt att få tag i just det här köttet för att ofta så vill de ha det magare köttet. Och jag personligen då vill gärna ha ett fetare, en biff som är lite marmorerad. Men vad är det som gör då att det här köttet är marmorerat? Ja, det är dels att oxen då, eller kon har gått lite längre så att den har blivit lite äldre och fått den här fettinsprängningen i köttet. Så det kan vara en ko alltså? Ja, det kan det vara. Och sen så är det mycket då att den alltså möras genom en hängmörning då. Att den hänger och mörar och inte vakuumerings med vakuummörar. Men du Jimmy, innebär det då alltså att när vi kommer hit så äter vi fetare kött? Här då, på Grythyttan. Nej, feta kött kan man inte säga för att fettet smälter oftast alltså ut och gör att köttet blir saftigt och mört. Men det fetare kött kan jag inte säga för att man får ju föredra det då istället för att ta kanske en köttbit som är stenhård tack för att det inte finns något fett i den. När du letar råvaror får du jobba mycket för det. Det är svårt att hitta de råvaror du vill ha. Ja, det är det faktiskt. Nu har jag haft turen att skapa lite kontakter under årens lopp om man säger så att det är de jag använder mig av nu också. Köttet köksmästare Jimmy Rundqvist talade om kommer från slakthusområdet i Stockholm. Det man ofta ser i en butik idag är väl den här typen av kött, ett blankt ugnötkött som inte är i våra tycke något bra kött. För det första så har den en väldigt dålig konsistens. Och den här mycket tendens till att dra ihop sig och bli hård. Så att även om man hängmörar en sån här köttbit så blir den inte bra. Enda hoppet för den här är att man vakuummörar den. För att då får man en annan process som är lite hårdare, lite tuffare och kan bryta ner fibrerna på ett annat sätt. Så att det blir mört till slut. Men när vi jobbar så vill vi gärna ha det här feta koköttet. Och om man då ska titta på vad man ska tänka på när man köper kött i butik så bör man
För det första att titta på färgen på köttet och naturligtvis fettansättningen. Ett kött som inte har för mycket marmorering, typ den här som är väldigt marmorerad, fast lite fint, finmarmorerad, fintrådigt. Den tycker jag är en bra köttbit att ha i en butik. Nu får man skilja lite grann på vad restauranger och krogar vill ha för kött och vad folk i butik kanske ska titta efter. Därför att restaurangerna vill gärna ha det här lite nästan överfeta för att få så mört och fint som möjligt. Kan se lite väl fett ut i en butik. Varför gör man det här inne och inte ute i köket? Det är lite mer sport då. Det blir en, ja, det blir en show för gästerna. Gästerna får aldrig tråkigt. De har alltid någonting att titta på. Det blir där. När jag ser fint kött tänker jag alltid på slakten hemma på gården. Slaktkroppen hängde länge. Köttet blev så mört att knivens tyngd räckte för att dela det. Ibland köper man billigare när man vill ändå ha fullvärdig. Ibland köper man dyrare för att det kanske ska gå fortare. Du ska steka ett kött som får bara ta 2-3 minuter. Så får du välja kött därefter. Men vad du än köper så ska det vara värt sitt pris. Och handlarna idag vet ju precis exakt vad de köper. Alltså de som köper in maten. De betalar aldrig för någonting som inte är så att säga värt sitt pris. De vet vad de betalar för, de vet vilken kvalitet. Till och med på äpplen, om det är första eller andra eller prisma eller vad det är alltså. Så vet de vad de har beställt och vad de betalar för. Men sen plötsligt när det ska säljas till oss konsumenter så är all kvalitetsmärkning borta alltså. Finns det? Jag tycker man kan se på 70-talet, då tycker jag man talar väldigt mycket om hälsa. Då talar man om tarmvård, man talar om fibrer i kosten, man talar om hälsa och man vågar inte äta marmorerat kött. För det anses inte vara kvalitet. Istället äter man tråkigt kött som ju inte går att äta och som ingen äter. Man slutar ju äta kött till exempel. Den här biffen som viker sig uppåt i pannan. Ja, det blir ju så. Vi får ju köttberg i Sverige. Och hade man parat det här med en sann kunskap om smak och smakens inre väsen, sensoriken, så tror jag inte det här hade blivit en sån självklar debatt. Utan den hade fått en distans till det. Ditt recept då för att komma åt det här och förbättra människors känsla för mat. Vad är ditt recept? Jag tror att man måste då ha kunskap om kombinationer av hälsa, av ekonomi, av teknik. Det är en vitt spektra, men man måste prioritera även smaken. Och där tror jag att tongivande människor måste liksom gå ut och säga. Vi måste säga att vi har rätt till moralisk rätt till smakfull mat. Och det, där vi vet att det här är ett begrepp, det är Nobelmiddagen. Men det är väldigt få andra tillfällen i det svenska officiella samhället som måltiden prioriteras. Men du, har inte arbetarrörelsen varit lite dålig på det här med matkultur? Jo, vi har ställt upp på det här köret. Vi har ju författ på detta här från tidigare. Jag menar hela efterkrigsperioden när vi skulle ställa upp på stordriften och rationaliseringarna. Ja, vi är skyldiga, medskyldiga till detta här. Ja, det var facket. Vad säger näringslivet? De har väl också del i utslätningen av matkulturen. Carina Jönsson, produktchef på Felix.
Du marknadsför på Felix. Det är storkök, stordrift. Blir det inte lite konflikter där mellan det, finesserna, variationen och en industrimat? Det som jag tycker är viktigt är att det finns valfrihet. Jag tycker det är viktigt att människor kan köpa råvaror och laga sin mat från grunden. Men samtidigt också, har man tidsbrist så ska man också kunna köpa det färdiglagat. Nej, jag upplever det alltså. Efter mina 20 år som djurskivare här så har jag sett väldigt mycket moraliska värderingar kring måltiden som sådan. Naturligtvis har man diskuterat det med många och funderat hur kan det bli så. Vet du att vi har mycket speciellt, ingen annan nation går så lite på restaurang som svenska. Är det verkligen så? Ja, men finnarna? Finnarna går faktiskt dubbelt så mycket på restaurang som svenska. Statistiskt är det så här, det är bevisbart alltså. Och då måste man fråga sig, det måste vara en attityd, en etnologisk mönster som ligger i grunden, en värdering. Då frågar man sig, hur kommer det här? Och jag kan inte annat än se att det lagar skifte som ligger i grunden så här. Alltså, när man slog sönder bygemenskapen så la man också en utgångspunkt att man ville samlas på nytt och så kom de svenska folkrörelserna, nykterhetsrörelsen, frikyrkorörelsen, arbetarrörelsen och så kom alkoholproblemen. Och så bygger man missionshus, man bygger upp templarlokaler och man bygger också Folkets hus. Och i inget av de här nya gemenskapscentra så prioriteras måltiden. Måltiden existerar inte, utan den är skuldbelagd, utan det är kaffe. Kaffe och kakor. Och än idag är det så att väldigt många kommuner har ju faktiskt förbud egentligen nästan mot en total måltid. Och jag tycker att en total måltid är en kombination av mat och dryck. Man kan inte dricka saft till faktiskt kött. Helstekt ryggbiff med vitlöksrostad klyftpotatis. Härlig kombination och variation. En av de viktigaste rekommendationerna är att äta varierat. För skulle det nu vara så att någon komponent här skulle visa sig att äter man för mycket av det här så leder till negativa effekter. Ja, man bara gjort det en eller två gånger spelar det ingen roll. Det är nästan alltid ensidigheter som leder till skadeverkning av det ena eller det andra slaget. Men det däremot, ju mer man prövar på desto i dagens läge så är man säker. Om man däremot ser tillbaka i människans utveckling så var det viktigt att vara försiktig, för att gav man sig på att äta sånt som man inte ätit förut så kunde det ju vara skadligt. Det var inte länge sedan vi var helt beroende av naturen runt oss. Att samla och jaga var ett nödvändigt inslag i vårt liv. Beroendet gav en kunskap som vi förlorat. Men vårt genetiska arv då, hur påverkar det oss idag? Ja, vi är ju fortfarande stenåldersvarelser och det finns alltså enkla system som driver människan att hitta mat för sin överlevnad. Den enda medfödda smak vi har är egentligen för sött. Det finns ju inget värdefullt i sött mer än att det är energi, men vår förmåga att uppsöka och gilla sött har förstås drivit fram en situation där vi uppsöker kalorier. Vi har ju svultit som urtidsmänniskor mycket mer än vad vi haft överflöd. Så alla de här primitiva mekanismerna som gör att vi letar rätt på sött och fett, det har ju ett överlevnadsvärde. Det är bra att kunna tycka om de här sakerna, för det säkerställer alltså energi. Tidigare förfäder har ju vetat om att finns det mat så ska man äta. Det är riktigt att äta allt man kan och stoppa i sig. Därför det blir svält. Den cykeln har vi så att säga mellan svält och ätande. Den har vi tagit bort nu när det alltid finns mat runt hörnet tillgängligt. Ekologiskt producerat och att med ekologiskt producerat att det ska hålla i ett långsiktigt perspektiv. Du har varit med i den här debatten länge nu, va? Och när du började på 70-talet, mitten på 70-talet, ja. Du var ganska tidigt ute med
Han argumenterar för kornas hälsa med mera. Ja. Har saker och ting förändrats? Ja, jag tycker det har gått mycket bra. Jag tycker det är en mycket stor förståelse för att vi måste ha ett jordbruk och en livsmedelsproduktion som är baserad på andra principer än bara ta i anspråk mer och mer naturresurser. Det måste bli ett mer kretsloppstänkande kring hela jordbruket och att produktionen den måste vara baserad på biologiska och ekologiska grundfakta. Västerbottensost, fransk brieost och en specialitet, Bresjöost. En svensk fårost, absolut mätbar med en fin fransk roppfårost. Är det så att det är lättare att vara någon slags alternativproducent idag? Jag tror att just konsumenterna är mycket mer medvetna idag. Och de söker just det här. De vill ha det närproducerade och de vill veta varifrån varorna kommer. Och de vill veta på vilket sätt det är framställt. Så på så sätt tror jag att det är lättare. Det tror jag. Det börjar dra ihop sig till desserten. Den röda bordeaux till osten ska bytas ut mot en Lensmåser 1988. La Grande Finale alltså. Flamberade persikor på hallonspegel. Vaniljglass full med små svarta vaniljfrön. Men det finns en annan verklighet. 4 miljoner måltider serveras per dag i Sverige. På restauranger, i gatukök, i skolor och daghem, inom försvaret. Problemet är att göra maten attraktiv och hålla högt näringsvärde. Barnen äter ofta i en stimmig miljö. Det blir svårt att njuta även om maten är god och trevligt anrättad. Det här är Sätraskolan i en Stockholmsförort. Skolan har haft problem med trötta och okoncentrerade elever. Barnen åt helt enkelt för lite. Skolmatsalen möblerades om med småbord som fick mysigare belysning, dekorationer på väggarna. Och eleverna fick ta maten själva och de kunde välja mellan 2 rätter. Det är ju det. Jag tycker att de äter mer när man har 2 rätter. De äter kanske inte den ena bara utan de smakar på den andra också. Det tycker jag är en fördel. De får lite vidgade vyer. I smak. Och kanske lär sig tycka om någonting som de inte har tågat smaka på om det bara hade varit den rätten. I och med att man åt mera och även närvaron ökade i skolrestaurangen så blev det naturligtvis den omedelbara konsekvensen att det gick åt mera mat. Och det var ju positivt. Men i många kommuner ute i Sverige idag så anslår man oftast medel till den konsumtion som där råder. Och om eleverna äter för lite och plötsligt börjar äta mer, då betraktar man det nästan som en onödig utgift. När man i själva verket har kommit en bit på väg att uppnå målet, nämligen att barnen ska äta 1/3 av dagens energi- och näringsbehov. Ja, vi ser ju nu bland annat i vår forskning då, på att det är allt fler ungdomar som mår allt sämre i skolan. Man känner sig stressade, man har huvudvärk, man klagar över illamående. Och vi vet ju också att skolsköterskorna ofta får besök av de här eleverna. Och de menar på att det här egentligen inte är ett medicinskt problem utan det här är brist på mat som gör att eleverna har reagerat som de gör. Andra reaktioner vi ser det är ju det att just den här
felaktigheterna drabbar då i första hand barn från arbetarmiljö, det vill säga vad vi kallar för socialgrupp 3. Och där har då andra rapporter nu konstaterat att barn som kommer just från de här miljöerna växer mindre eller sämre än andra barn från andra miljöer. Och de forskarna menar på att den här företeelsen då, att mindre tillväxt beror på felaktiga matvanor. Så att det här är ett stort problem. Och jag undrar liksom bara hur eleverna ska orka med det här tuffa skolarbetet i framtiden. För att är det så att maten inte fungerar i skolan, ja då går också skolarbetet dåligt. Det vill säga det fungerar dåligt uppe i klassrummen. Alla unga människor skulle få en fin grundutbildning när det gäller mat. Så att de handlar härliga råvaror i våra butiker som blir till bra mat på tallriken. Mat som man kan njuta av, som är vacker och som är i harmoni. Det skulle jag önska. Är det inte så i skolan idag? Nej, tyvärr är det ju inte så. Och dessutom är ju när man lärde sig från mormor till mamma till dotter, den kontinuiteten är ju bruten idag. Och ungdomarna, de är väldigt olyckliga över att de inte kan laga mat idag. Och då blir det gärna pasta och lite ketchup och pasta igen. Stora ögonblicket. Det här var spännande. Det luktar väldigt gott. Det har jag aldrig gjort hemma. Ja, det där var väl en festmiddag. Det här programmet ingår i distanskursen Matsverige i förändringens tid, som Utbildningsradion ger i samarbete med Sveriges lantbruksuniversitet. Till kursen hör också boken Matsverige i förändringens tid. Den kan man beställa ifrån Utbildningsradion. Adressen ser ni här, Utbildningsradion, kundtjänst 113 95 i Stockholm. Telefonnumret under kontorstid är 08 784 4240. Man kan också faxa på 08 662 6329. Till den här kursen hör också radioprogram som sänds i P1 på söndagar med repris i P2 på fredagar. Det här programmet kommer i repris imorgon.